Jo, men tjenare. Då står jag här på ett tak i det vackra Norrköping och varför gör jag det? Jo, därför att den här videon handlar om utdelningsaktier. Och i min förra video om att tjäna pengar så gick jag igenom lite grann om hur du kan tjäna pengar med utdelningsaktier. Och sanningen är att jag har tjänat mer än 34 000 kronor genom att äga olika utdelningsaktier. Och det jag försöker visa här, det är de här husen som står här bakom mig. De ägs ju då utav Castellum, och med vinsten som Castellum gör genom att hyra ut de här husen till olika företag och annat, så delar de med sig utav vinsten till dig och mig ifall det är så att du eller jag äger lite aktier i Castellum. Och du vet ju det att jag har lite aktier i Castellum, och det är några som jag kommer hålla hårt i ganska länge, därför att det de gör är att varje år så höjer de den här utdelningen, och de har gjort det 22 år i rad. Och det är ju fantastiskt, för att på längre sikt så tjänar jag mer pengar på att äga de här aktierna. I den här videon så kommer vi gå igenom grunderna om utdelningsaktier. Och är det så att du tycker om den här typen av video, så ge gärna en tumme upp, så vet jag, så kan vi göra en till video om olika utdelningsaktier. Nu sätter vi igång den här videon. Jo, utdelningsaktier var det ju. Så som du säkert vet ifall du redan har sett min video om aktier för nybörjare, så finns det ju två sätt som man kan tjäna pengar på aktier igenom. Dels så är det ifall priset på aktierna går upp och ifall du får en utdelning genom aktierna. Och vad är då utdelningsaktier? Jo, men det är ju en aktie som ger utdelning. Get out! Och då är det ju så att när du investerar i de här aktierna, så är det ju så att företaget betalar ut en del av sin vinst till dig. Alltså, du investerar i ett företag, och som tack för att du gör det, som tack för att du äger de här aktierna, så får du en del av deras vinst. Och det kan vara årsvis, alltså en gång per år, eller det kan vara varje halvår, eller det kan vara en gång i kvartalet. Och till och med vissa aktier ger ut en gång varje månad. Och ofta så handlar ju de här aktierna som ger en utdelning, det är oftast företag som är lite större, som är ganska stabila, som gör en stabil vinst varje år. Och någonting som många nybörjare ganska ofta faller för, det är att man köper aktier som ger en ganska hög utdelning. Alltså de har en ganska hög direktavkastning. Och det här är en ganska vanlig nybörjarfälla som ganska många nybörjare faller för. Och jag gjorde samma misstag när jag var ny. Min första aktie som jag köpte var Ratos. Problemet med Ratos, det här företaget som jag ägde, det var att de var så pass generösa med sin aktieutdelning att de hade helt enkelt inte råd att betala ut utdelning till sina aktieägare till slut. Det låg en så stor förväntan på företaget att dela ut en vinst att man gjorde sig av med ganska stora bra företag. Man sålde de bra företagen, så behöll man de dåliga företagen. Och det ledde på sikt till att aktiekursen gick ner och att man var tvungen att sänka utdelningen. Så passa dig lite för de här företagen som delar ut en ganska generös utdelning. Var istället på den säkra sidan och titta på företag som kanske höjer utdelningen varje år och som gör det ganska stabilt. Och det är därför som jag äger företaget Castellum, därför att de har varje år, 22 år i sträck nu, ökat sin utdelning i kronor varje år. Så om vi då hoppar in på fördelarna med att äga utdelningsaktier. Så den första fördelen med att äga utdelningsaktier, det är att du får rena cash tillbaks när du äger de här aktierna. Nummer 2, det är ju att du får ju pengar oavsett vad. Ifall börsen går upp eller ner så får du ju alltid pengar tillbaka genom att äga de här aktierna. Vilket gör att du tjänar pengar oavsett om aktiepriset går upp eller ner. Nummer 3, det är ju att företag som delar ut utdelning, ofta så är de ju ganska stora, de är stabila, de levererar en kvalitet helt enkelt. Det är alltså fina företag som du kan lita på. Nummer 4, det är ju att när du återinvesterar de här utdelningarna så får du ju fler aktier, så året därefter, men då får du en högre utdelning genom att återinvestera den här utdelningen som du får via företaget. Och med ränta på ränta-effekten, så på lång sikt så kan du bygga upp en väldigt stor summa pengar ifall du gör det här år efter år. Nackdelar då med utdelningsaktier, vad är det? Jo, punkt nummer 1, det är ju att stora företag, de gör oftast kanske inte lika mycket tillväxt som mindre företag. Om vi tar de stora, exempelvis amerikanska utdelningsaktierna som exempelvis Coca-Cola och Colgate och sådana företag,
de har inte lika explosiv tillväxt som de mindre företagen. Alltså de tjänar ju ganska mycket pengar redan. Och det är ju den vinsten som de delar med sig av till dig. Nackdel nummer 2, ja, men det är att det kanske känns som en ganska trygg placering, men är det verkligen det? Du tittar kanske på att du får den här fasta utdelningen och förväntar dig att du ska få det, men rätt som det är, ett år som kanske 2020 när corona slog till, så var det väldigt många företag som drog tillbaka sin utdelning bara för att, ja, det blev lite skakigt. Punkt nummer 3, det är att du kanske inte ser lika explosiv kurstillväxt, alltså att priset på aktierna går upp lika mycket som du kanske ser i andra företag som inte delar ut så mycket i utdelning. Och fundera då på hur är det du vill tjäna pengar på aktier? Är det genom utdelning eller är det genom att kursen går upp? Det kanske är en mix av båda två. Det är någonting som du måste fundera på när du väljer aktier. Jag tycker vi hoppar in på nästa grej och det är direktavkastning. Vad är det? Jo, du kanske känner till begreppet direktavkastning. Och det är helt enkelt ett mått för att se hur mycket får du ut i utdelning genom att äga den här aktien. Och det du gör då, det är att du tar den kommande utdelningen och sen delar du den med priset på aktierna. Så låt säga att det är ett företag vars aktie kostar 100 kronor och de delar ut 5 kronor i utdelning. Då tar du 5 kronor och delar det med 100 kronor och då får du 5% i direktavkastning. Det är alltså själva räntan som du får för att köpa en aktie. Då är det ganska vanligt att många tittar och jämför olika företag. Vilket företag har högst direktavkastning just nu? Problemet med direktavkastning är att man kanske tittar på olika företag och funderar på med vilken aktie ger mig högst direktavkastning. Men problemet är att om du förväntar dig att utdelningen ska vara långsiktig, att de ska hålla i den här utdelningen, då måste du titta på men hur bra går faktiskt företaget. Är det så att de fortsätter att leverera vinster varje år? Är det så att de ökar vinster varje år? Men då kanske du kan förvänta dig att de kan behålla den här utdelningen. Men är det så att företaget går dåligt framöver och sänker sin vinst, ja, men då kommer ju också utdelningen att behöva sänkas för att företaget ska kunna hållas vid liv. Det är därför som jag äger aktier i Castellum, därför att det ser ganska fint ut om man tittar på siffrorna på längre sikt. Trots olika kriser, finanskrisen, nu coronapandemin och annat, så har de lyckats att ta sig ur det och de har ändå visat på att de har ganska fina siffror och lyckas att höja utdelningen varje år och förhoppningsvis så ser vi att de höjer den även nästa år. Så tänk på att jaga inte företagen som har högst direktavkastning, därför att det kan förmodligen finnas en hake med att jaga de här. Utan titta istället på företag som kanske levererar en högre vinst varje år och som höjer den här utdelningen varje år. Ifall det är så att du vill äga de här aktierna under en längre tid, som jag hoppas att du har mål att göra, ja, men då är det bättre ifall du tittar efter företag som höjer den här utdelningen varje år istället för att helt plötsligt bara fläska på med en hög utdelning ett år och sen så måste de sänka den året därefter. Så var lite försiktig när du väljer sådana här aktier och gör lite research innan. Och är det så att du tyckte om den här videon, ja, men ge mig gärna en tumme upp så hoppas jag att vi ses i nästa video. Ha det gött, tack, ciao!